Vad bra vi är på det här. Alltså snälla. TikTok. Eller nej. Det där var jättesvårt. Men det beror på vad man tittar på YouTube. Alltså jag brukar inte titta så mycket på TikTok. Eller? Jag skulle säga YouTube för den bara, det är en bättre sajt. Det är mer, ja, det är det. Roliga folk. TikTok är ju liksom bara, man scrollar, de är korta. Men på YouTube kan man se hela videor med folk man gillar liksom. Men jag skulle säga att YouTube är ju bättre. Men TikTok kollar jag på mer. Fast jag gillar inte TikTok mer egentligen. Det är bara att jag kollar på det mer. Jag vet inte varför. Bra vi är på det här. Alltså snälla.